Hei og velkommen tilbake. Jeg skal gå gjennom første derivaten og grafen. Det er ikke så stor skillnad enn det dette avsnittet som ni har gått igenom om växande eller avtagande. Vi sätter in bara lite finesser kan man säga kanske. Eller lite detaljer på den också. Bara i det här. Men nästan exakt lika. Men innan vi går på de detaljerna så repeterar vi lite. Till exempel har vi f av x lika med x upphöjt till 3. Så tar jag med 3x upphöjt till 2. Så tar jag med 45x. Exakt samma som ni har i er bok. Så om du följer så det kommer gå bra. Så om vi tar f'x nu då. Så har vi 3x upphöjt till 2. Så tar jag här med 6x, så tar jag med 45. Okej? Så om den här, 3x upphöjt till 2, så tar jag med 6x minus 45 är lika med 0, så att vi hittar maximi eller minimi. Eller extrempunkterna, till exempel. Kan vi titta. Så om jag dividerar allt den här med 3, så har jag x upphöjt till 2, så tar jag med 2x, så tar jag med vad blir det? 1, 15 är lika med 0. I den här så ser jag redan direkt att det ska vara siffrorna ska vara. Jag är inte säker på tecken. Jo, jag är säker på det. Positiv 5 och negativ 3 ska det vara. Kommer du få. Därför det här. För att få den här tvåan där så har jag 5. Nej, negativ 5 och 3. Så skillnaden mellan dem är negativ 2. Okej? Så när jag skulle göra så här. X minus 5. X plus 3. Är lika med 0. Så ser jag att om jag ska lösa x då. Så får jag x är lika med 5. Och x är lika med negativ 3. Så det blir 0. Men ni har inte lärt er det i 3b. Men de som tittar kanske som läser 3c, då gick de igenom faktorisering. Så kan vi läsa den här med lösningsformel för andra gradfunktion. Så har vi negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur p dividerat med 2 och p till 2 minus c. Minus q är det. Jag har nyss gått igenom den här exakt samma kvadratiska funktioner på engelska. Det är därför jag är mer van på deras annat sätt. Okej, men vi gör här med vårt bästa. Så har vi negativ. Vad heter det nu då? Vi hade negativ 2 där. Negativ 2. Dividerar med 2. Plus minus roten ur av negativ 2, dividerar med 2, subtraherar med negativ 15. Så har vi 1 plus minus roten ur 16. Så har vi vår x är lika med 1 plus minus 4. Så har vi x sub 1 är lika med 5. X sub 2 är lika med negativ 3. Så vi fick den. Som vi har sagt innan. Okej, så om vi ska göra den vår tabell nu då, som vi har gjort innan, så har vi x där, f'x där. Sen skriver vi f av x där, så att vi ser lite annat också. Så jag ska sätta in när 5 är negativ 3 först. Jag börjar med negativ 3 och sen 5. Och då är båda är 0 där. Och då före negativ 3, till exempel, om jag ska använda den här då. Före negativ 3 så f', till exempel negativ 5. Så får vi, jag ska använda den här, förlåt. Inte den där, jag ska använda den här.
Det är den som vi hade. 3 multiplicerar med negativ 5 upphöjt till 2. Så tar jag med 6. Multiplicerar med negativ 5. Så tar jag med 45. Som ni ser nu då. Den här blir positiv. Den här är positiv. Stora siffror som vi har nu. Det måste vara större än 0. Så skriver jag positiv där. Okej. Så. Mellan 3 och 5, så till exempel jag har f prim 0 till exempel, så har jag 3 multiplicerar med 0 upphöjt till 2. Så tar jag med 6 multiplicerar med 0. Så tar jag med 45. Där är 0, den är 0, så jag har mindre än 0. Så det här är negativ. Okej, okay. Så f prim till exempel 10, det är lättare att räkna. Så har vi 3 multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Så tar vi 6 multiplicerar med 10. Så tar vi 45. Så ser vi att det här är 3000. 100 gånger 3. Så tar vi med lite tal. Så det måste vara större än 0. Så det är plus där också. Så säger så här. Så, och sen så igen. Så har jag, så den här är mini, eller maximi, inte mani, mini, maximi. Här är minimi. Så, om ni vill välja vad är värde för din maximipunkt och minimipunkt, så kan vi göra f den här gången. Så den här gången vi använder f prim, nej inte f prim, f av x bara, förlåt, den här uttrycket då. Så har vi negativ 3 upphöjt till 3, så tar det här med 3 multiplicerar med negativ 3 i kvadrat, så tar det med 45 multiplicerar med negativ 3. Så får vi, om vi ska använda min räknare nu då, så får vi 3. Ni får räkna själva. Ni kan pausa om ni vill. Upphöjt till 3. Minus 3 multiplicerar med negativ 3 i kvadrat. Minus 45 multiplicerar med negativ 3. Så fick jag 81. 81. Så har jag här nu då. 81. Och sen har jag också f prim. Nej, inte f prim. Förlåt. F av 5. Måste jag säga en gång till. Så f upphöjt till 5 upphöjt till 3. Förlåt. Det var inte meningen faktiskt. 5 upphöjt till 2. Så tar jag här med 45 multiplicerar med 5. Så om jag ska göra den nu då. 125 är det 5 upp till 3. Så tar jag här med 75. Och sen så tar jag här med 45 gånger 5. Jag skriver 45 gånger 5. Negativ 175. Så har jag 175 där. Negativ. Så om man skriver extremvärden då, extremvärde, så skriver jag maximi punkt, så skriver jag negativ 3 och 81 och minimi, så skriver jag 5 och negativ 175. Och den där finessen, den här tredje, den här, är det den som är, ingår i den här jämfört med den andra avsnittet då. I det här avsnittet jämfört med det andra avsnittet. Okej, okay. Om ni vill se den, om vi har fått riktigt hur det ser ut, ska jag titta på min miniräknare nu då. Som ni ser nu, jag har min miniräknare här nu då, vi ska skriva funktionen x upphöjt till 3. Minus 3x i kvadrat
subtraer med 45x. Draw. Jag vet inte vad som har hänt. Exit. Zoom. Auto. Ja, i alla fall ungefär den som vi hade. Zoom. Out. Så det blir mindre. Så. Skulle se ut så. Så det är ungefär den som vi har fått. Här. Där. Så om vi tittar på G-soldern då. Tittar på maximipunkt. Så ser vi att vi har, hoppas jag, vi har minus 3 och 81. Och vi har G-solder igen. Minimipunkt. Så har vi 5 och negativ 175. Så den här första derivaten och grafen ger oss verkligen en hur vår graf ser ut. Så den är jättebra verktyg. Det är bara verktyg den här. Okej. Okay. En av de som är detalj som ni kommer att lära er också här är att ibland det finns jag ska gå tillbaka till det första. Som ni ser här, som jag pekar här kanske, jag hoppas att ni ser den. Och plus 0, negativ, och sen 0, och sen positiv igen. Men ibland det händer inte så. Ibland händer så att vi har positiv här, den tredje, positiv 0, och sen positiv igen, eller negativ 0, negativ igen. Då heter den teraspunkt. Okej, då har ni bara en extrempunkt, antingen minimi eller maximi. Okej. Det finns också en detalj som ni måste se. Ibland ser det ut så här, så har ni två nollställen, två extrempunkter. Ibland har ni nollställe, då är det heter teras. Okej. Ibland ingenting alls. Antingen den växer eller avtar för alla x. Så ni har inget nollställe. Det kan hända också. Så kom ihåg att det inte hela tiden så är strängt att det ska vara positiv, negativ och sen positiv igen. Det är inte så där strängt. Det finns ibland positiv och sen positiv. Ibland ingenting alls. Okej? Okay? Jag stannar där. Aha, eller måste jag gå igenom några? Jag tror jag behöver inte gå igenom några exempel här nu. Det exempel som jag gick igenom här är det exakt som de har gått igenom i boken 3116. Ni får studera det. Och då, om det stopp någonstans i de uppgifterna, så kolla på mina genomgångar. Så, ha det bra.